Plot. Ett. Två. Kör. Start lopp 11 då till tät 1 Stenbydals Lindera. Utvändigt 3 Gullsmyras Bonsit. Från 20 Follan 5 Månstorps Varren tidigt uppe på tredje plats, tar sig dock en galopp där. Det är 2 Nordanåkers Hotspot som är tvåa, ingen annan. Leder gör 1 Stenbydals Lindera, sen följer 5 Månstorps Varren, 3 Gullsmyras Bonsit och 4 Gullsmyras Bästa, och så är det lucka då till 7 Mimmi som ju började med 100 meters tillägg, har väl tagit in en hel del redan nu. Utspritt fält, leder gör 1 Stenbydals Lindera. Har i ryggen 2 Nordanåkers Hotspot, snett utvändigt nu. Går upp och känner på ledaren som då tar sig en galopp. Ser det väl ut som att, ja, då galopperar 2 Nordanåkers Hotspot också. Via tredje spår då istället en hastig attack från 5 Månstorps Varren. 2 Nordanåkers Hotspot har övertagit ledningen, men får direkt 5 Månstorps Varren utvändigt. 500 meter, ja, jag hann inte knäppa av där, jag ger er ingen tid. På tredje plats 1 Stenbydals Lindera. Stor lucka sen till 7 Mimmi. Mimmi som då galopperar och ja, i stad eller vad man ska säga, vänder helt enkelt i det läget. De är 3 stycken som har gått undan långt före de övriga. Litet grepp i andra spår är det för 5 Månstorps Varren, får dock fortsatt svar av diskvalificerad nummer 7 Mimmi för vändning. 2 Nordanåkers Hotspot som har återtagit kommandot. Det är 2 Nordanåkers Hotspot och 5 Månstorps Varren som krigar i tät sida vid sida länge nu. Med på tredje plats 1 Stenbydals Lindera. Upploppet kvar nu, de är sida vid sida fortsatt, 2 Nordanåkers Hotspot, 5 Månstorps Varren. Elin Nyblom leder invändigt, har My Bjurman utvändigt med 5 Månstorps Varren som ser ut att koppla greppet här mitt på upploppet. 5 Månstorps Varren går väl undan med någon längd nu före 2 Nordanåkers Hotspot. 3 fortfarande 1 Stenbydals Lindera. Nordanåkers Hotspot kommer tillbaka invändigt men kommer inte att hinna fram, segern till 5 Månstorps Varren My Bjurman. Vill du sitta kvar där, My, eller? Ja. Precis.
Så där ja, det där blir jättebra. Hej My, stort grattis. Tack. Hörru du, från Romme, någonstans där i Borlänge-trakten. Nu har jag, måste jag ha åkt hela natten. Nej, vi åkte igår. Ja, ni gjorde det, jag förstår det. Hur gör ni nu ikväll då? Ska ni sätta iväg nu hemöver den långa biten eller? Ja. Ja, det blir så. Det är hårt släkte travfolk. Vad duktiga ni var. Tack. Hörru du, kändes det tidigt att du kommer att ta det här? Jag vet faktiskt inte. Nej, du tänkte inte så mycket på det kanske. Man har följt upp när man ska köra bara. Ja. Så är det. Stort grattis till det här och så tar ni det försiktigt på hemvägen. Tack. My Bjurman som har vunnit med 5 Månstorps Varenn. Månstorps Varenja, ägd av Kent Bjurman Djurås, och det är Hanna Gustafsson som tränar, och det är väl Rommes Hanna Gustafsson. My Bjurman körde förtjänstfullt, uppfödd av Jan Hermansson och Åsa Liljegren. Sedvanlig fotografering här nu med Bert Brandell och Tom Jönehag, och sen kommer då en segerdefilering på det. Och i den segerdefileringen hakar naturligtvis Elin på med Norden Åkers Hotspot och Ella med Stenbydals Lindera också. Och här kommer segerdefileringen, lopp 11, Beo Monsons cykellopp.